Om man frågar någon i ensemble ska man säga så att vad har det varit det mest positiva med hela den här produktionen i Göteborg? Då säger folk maten. Personalmaten har varit fantastisk på i Rondo. Den är jättegod. Så att de flesta, har de inte i alla fall behållit sin vikt, har de kanske gått upp lite grann. Utom en person som heter Per som blev jättetjock efter bara några månader, så han fick gå på diet. Och nu har vi sytt en lösmage till honom istället, så att han blir rolig igen. Man är roligare när man är tjock. Det är så att när man sätter ihop massa människor och ska jobba ihop, så vet man inte hur vi... Man vet egentligen inte hur vi funkar privat tillsammans när vi är liksom här bakom i logen och sådär. Men det har varit oerhört liksom positiv stämning. Och det där smittar av sig på scenen. Publiken känner att det där vi har verkligen roligt på riktigt. Även om det är mycket svett och slit. Och det är ju mycket mer liksom idrottsprestation. I alla fall för min del, med att det är så snabba byten och jag är på scenen så mycket. Men... De här snabbbytena är ju väldigt speciella företeelser. Jag har ju hjälp då av påklädare som det heter, som då står på bredda när jag kommer rusande där och sliter av mig saker, håller upp saker, drar på mig skorna och sånt. För att om man ska göra allt det där själv så då fastnar man lätt och man kan glömma någonting och så blir det fel. Utan det är väldigt, väldigt noga uträknade rutiner att hålla upp jackan till vänster, rycka till höger, slänger den skon till rakt fram och rakt bak och allt. Det är schemalagda små liksom koreografier nästan bakom scenen. Det är det som sker. För att det ska kunna gå så snabbt som möjligt. Vi har då vissa byten som är, tror jag, 4 eller 5 sekunder och sånt där. Alltså det roligaste att jobba med Robert, det måste vara att han är så fruktansvärt professionell och så minutiös i sina förberedelser. Och det märks så tydligt när han kliver upp på scen och när han går in i en karaktär, så är han är 100% i karaktär. Och ja, det är fantastiskt att sitta och titta på helt enkelt när han jobbar. Hej! Mitt namn är Roland Järvel. Jag tänkte bara fråga så, vill ni höra mer? Greger till exempel är en sån gubbe som är väldigt rolig att vara, därför att han är så carefree, som heter på engelska. Han är väldigt sexuellt frigjord och bekymmerslös och frodig. Och har inga skrupler och säger vad han tycker och bara tar för sig. Det är en väldigt härlig livsåskådning han har. Även om det kan verka lite otäckt för omgivningen. Så det var kul faktiskt att kliva in i pumpsen igen. Jag är inte personen som gillar att spricka alls, för jag är en sån otrolig kontrollmänniska och vill ha kontroll på allting jag gör, så att jag spricker väldigt sällan. Däremot så händer det ju att den som jag spelar mot spricker då, som Per Svensson tänker jag framförallt på här, som har spruckit faktiskt en hel del nu. Därför att, och det är för att jag ibland då, ja, skenar iväg helt enkelt och improviserar en del, och då blir det liksom överraskningens behag eller någon slags obehag till och med, och då händer det att han spricker. Jag tror att jag kommer kunna tänka tillbaks om 30 år och känna att vad kul att jag fick vara med i det sammanhanget. Och sen är vi en fantastiskt rolig ensemble. Vi har väldigt, väldigt roligt. Och orkester, dansare och skådisar. Det har blivit en fantastisk mix av människor. Det verkar som att folk hade väntat på det här. Vicky von der Lancken hade rätt. De ville se... De vill nog se Robert Gustafsson göra de här gamla gubbarna igen och se dem live. Det är uppenbart så.